Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kära tittare. Välkomna till andra avsnittet av din podcast som presenteras av Gemenskap Kulturföreningen i Vänersborg. Så ni är välkomna, och som vanligt med mig har jag ingen mindre än Mohammad Taher. Välkommen. Tack så mycket. Välkommen. Ja alla. Hur mår du? Alhamdulillah, bror. Allt fint? Det är bara fint, mashallah. Hur är det själv? Alhamdulillah. Det var ett tag sedan. Ja, precis. Ja, du håller allt under kontroll. Det hoppas vi. Alhamdulillah. Förra gången pratade vi lite om covid-19 och hur vi påverkades av det, just det. Under pandemin. Men idag kommer vi ta någonting som också påverkas eller påverkar en hel del av ungdomar och samhället. Det är någonting som snackas mycket om, just det. Vilket är psykisk ohälsa. Depression och lite så. Oj, det är spännande. Ja, och det är djupt ämne som också inte går att täcka på de här 20-25 minuter som vi pratar under. Men vi kommer försöka att ta ett perspektiv av det kanske tillsammans. Ja, precis. Och vi pratade lite tidigare om positiv psykologi där och att man ska försöka hålla på tankarna positiva. Just det. Ja, och att det är ett sätt att bearbeta. Ja, de här tankarna och det här psykisk ohälsa och sånt. Just det. Men jag minns att vi pratade också om att en hel del av det, särskilt när det gäller ungdomar nu, en hel del av det ligger egentligen i det här materialistiska livet som vi lever i idag. Ja, precis. Det är mycket där nu för tiden. Att många är ute efter det här livet, alltså, att du ska ha den senaste märke och så. Ja. Senaste och nyaste. Det ska vara. Ja. Det är mycket där. Alltså. Ja. Det är mycket om det yttre. Ja, yttre, ja. Ja. Yttre delen. Yttre, ja, precis. Ja. Och mindre om det inre. Just det. Det är det. Ibland försöker man hålla en fasad så att man visar någonting ute mot folk. Men det man har inne, oftast det är någonting helt annat. Och man vågar inte ens prata om det. Ja, men det är så. Ja. Det är så. Ja, subhanallah. Ja. Är det någonting du har sett? Du jobbar ju mycket med ungdomar och du umgås mycket med ungdomar. Är det någonting du brukar höra? Det här med att jag kanske inte mår bra psykiskt. Jag känner ångest, jag känner depression. En del av det här materialistiska vi pratar om. Ser du det i din omgivning när det gäller ungdomar? Ja, det är en fråga. Ja, det är säkert man stöter på en det blir precis. Jag kan inte säga var jag har en av vilka platser, men jag fick stöta på olika ställen, olika platser, olika återkommande ämnen. Ja, precis. Återkommande ämnen. Ja. Man kan säga att vissa personer de behöver lite hjälp eller behöver hjälp. Och ett sätt att bearbeta det är positiv psykologi. Ja, precis. Det är att mata dig själv med positiva tankar. Just det. Positiva ord, positiva händelser, bilder, positiva minnen. Just det. För i psykologi så brukar man säga vi är vad vi minns. Alltså, vi är våra minnen. Vi är våra minnen. Det formar mycket av vår personlighet. Vad du minns. Eller ditt psykiska hälsa. Faktiskt. För det är ju, vi är ju våra erfarenheter. Så har du haft många dåliga erfarenheter eller så i livet, så påverkar det dig självklart. Ja. Det stannar i minnet och som i sin tur sen påverkar livet och hur det ser ut sen och hur du mår själv. Precis. Så det är
Så det handlar mycket också om att försöka och se det positiva i livet. Visst, vi alla möter ju eller bemöter olika svårigheter. Vi har ju våra utmaningar i livet. Ja. Men, och det behöver, alltså, vi har olika mått på vad vi klarar. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Man lägger inte en börda på någon människa som de inte klarar. Ja. Så det är det, så yani, det som är svårt för dig kanske inte är för mig, och det som är svårt för mig kanske inte är för dig. Det är yani, tvärtom. Men du hade några punkter av det som vi pratade om där. För det här som vi pratade om, erfarenheter och minnen. Ja, precis. Det är inte saker som vi föds med. Det är saker som händer i livet kontinuerligt. Så vilka punkter hade vi där också som vi pratade om? Jag tänkte det här först. Hur ser omgivning, eller vilka roll spelas i din omgivning? Ja. Väldigt, väldigt stor roll. Alltså? Väldigt stor roll. För människor är sociala varelser. Så det påverkas väldigt mycket via din omgivning. Och man pratar ju oftast om grupptryck också. Så det är omgivningen. Grupptryck, det är ju omgivningen. Det är vem du har med dig i stunden. Just. Och man märker ju, för när du är med en grupp människor i en viss tid, så märker du att du själv börjar förändras lite. Hur du pratar, hur du agerar, hur du behandlar andra människor och sånt där. Och samtidigt, när du sen byter grupp, så känner du av också att det är något skifte som händer där med dina beteenden också. Så omgivningen spelar jättestor roll. Och det är därför Allah subhanahu wa ta'ala också rekommenderade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eller beordrade till och med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, att ha den här de här energiska sahaba radhiyallahu alaihim, som har mycket energi och som gör mycket, att ha dem runt omkring sig för att orka förmedla budskapet. Just det. Wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinat al-hayat ad-dunya. Så wasbir nafsaka. Så det är alltså inte ha sabr, utan wasbir nafsaka, alltså tvinga dig själv att ha tålamod, kriga mot dig själv, kämpa mot dig själv, att ha tålamod, att stanna med de här människor som kommer driva dig framåt. Och det här är Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så vad tror du om oss själva? Så det är omgivningen spelar en jättestor roll. Omgivningen spelar en jättestor roll. Och därför påverkas vi mycket av det. Så absolut, har du en omgivning där det är mycket negativa tankar, så påverkas du av det. Det är helt klart. Ja, och tänkte på, hur är det vanorna då? Vanor, ja. Det också spelas roll. Absolut. Eller? Absolut. Mm. Absolut. Alltså egentligen, man känner ju liksom när man är nere lite grann, när man känner sig att man har en deppig period lite. Om man är deppad lite grann eller deppig, så känner man också att man tar mindre hand om sig själv, hur man ser ut liksom, och hur man hygienmässigt och så där, man slarvar med det, man har inte energi att göra det. Så det är, så man märker att vanorna också förändras. Även man pratar ju om matvanor, vad vi äter, de pratar ju, du är vad du äter. Så det är matvanor påverkar oss också. Koffeinintag eller vårt kost och sådär. Men även hur vi spenderar vår dag. Och det är ju vanor. Okay. Ja, det är skillnad. Alltså, om man bara lägger sig hemma och låter sig liksom lite grann. Det är en vana som kan lätt leda till att man får ångest, och man avskiljer sig själv från det sociala och samhället, och man blir mer instängd, och på det sättet kanske kan det dra till ännu mer psykisk ohälsa då, om vi får säga så. Men samtidigt
hur du hanterar stress och så där. Vad är det som du brukar göra under din dag, dina aktiviteter? Så de blir till vanor. Och man brukar ju säga att det tar 21 dagar att lära sig en vana. Eller ta bort en vana. Alltså. Ja, så det tar 3 veckor. Det låter lite litet och kort. Men jag tror ändå det är lagom långt. Det är svårt att komma fram till 3 veckor. Ja. Så, men det är vad det tar, de brukar säga. Oftast för de flesta. Ja, men det här negativa energi som driver. Mm. Alltså, ja, absolut. Alltså, och det här det är ju förknippat med de punkterna vi pratade om tidigare. Ja. Det här med omgivningen, sen du pratar om vanor. Ja, vanor kommer ju från, påverkas eller inspireras oftast från den omgivningen du har. Så du går från omgivning till vanor. Och sen de här vanorna, om de är negativa eller är ohälsosamma, låt oss säga, så kommer det påverka dig negativt. Du får den här negativa energin. Just det. Och när vi nämnde det där också, vi pratade jag och du tidigare innan sändningen, att om just när det gäller islam, subhanallah, surat al-Fatiha. Ja, just det. Surat al-Fatiha. Det går in på, just det. Amen. Ja. Och det är just det här positiv psykologi. För vi har ju det i islam, subhanallah. Vi pratade om att mata dig själv med mata in dig in i dig själv positiva tankar med genom positiva ord. Ju mer du säger det, desto mer tänker du på det och tror på det, och du lever i det. Så yani surat al-Fatiha subhanallah börjar med alhamdulillahi rabbil alamin. Det är absolut, ja, absolut. Okay. Och det är inte bara tacka, utan vad var det? Det var ju ja. Så lov och pris tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Tillkommer världens herre. Alhamdulillahi rabbil alamin. Så det är, i arabiska det är bara ett ord, alhamd. Men det är ett väldigt speciellt ord som inte tillkommer till någon förutom Allah subhanahu wa ta'ala. För när det handlar om våra relationer så är människor emellan. Antingen att jag ger dig brum eller jag tackar dig. Ja, precis. Det är en av dem. Men med Allah subhanahu wa ta'ala så är det beröm och tacksamhet som vi visar. Och det gör att det tvingar dig att liksom positivt då, att titta på det som är bra. Titta på den ljusa sidan. Titta på det som är positivt i ditt liv. Vad har Allah subhanahu wa ta'ala gett mig här för att jag ska ge beröm, för att jag ska vara tacksam. Alltså min familj, om det är min hälsa, om det är min karriär, om det är mina barn, om det är liksom, subhanallah. Så det är olika från människa till en annan. Men alla har liksom gåvor. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Om ni skulle räkna Allah subhanahu wa ta'alas gåvor till er, ni skulle aldrig klara av det. Så vi har ju många, många gåvor som vi, om vi tänker efter, skulle vi göra hamd till Allah subhanahu wa ta'ala för dem. Så tänk dig att du läser den här aya. Hur många gånger om dagen minst? 17 gånger om dagen, subhanallah. Fajr, dhuhr, asr, maghrib, isha. Förutom sunna och de nawafil som du gör och andra ibadah. Men 17 gånger om dagen. Du läser den här ayan. Fram och tillbaks. Alhamdulillahi rabbil alamin. Och sen samtidigt i al-Fatiha. Du påminns av syftet med livet. För ibland det kan hända att de här negativa tankar gör att vi tappar medvetandet om vad vårt syfte är. Precis, våran mål. Alltså. Absolut. Subhanallah. Och där kommer i surat al-Fatiha ihdina as-sirat al-mustaqim. Så det är det vi letar efter. Det är den rätta vägen. Den vägleder oss till den rätta vägen. Så det är vägledningen som vi letar efter. Så att man påminns alltid och inte hamnar i det som vi sa i början, det materialistiska. Just det. Ja. Så att det bara inte matar in. Så att det inte bara matar in. Matar in bara. Det är så att du bara matar in det härliga. Ja, du tar in det positiva. Båda. Ja. Så. Själsliga och den kroppsliga. Absolut. Ja. Absolut. Och det är
automatiskt så börjar du tänka positivt efter det. Så subhanallah, vi har dessa saker i islam. Och jag brukar säga Koranen är den bästa psykologiboken. Som, ja, är det gott förresten? Jajamän, jajamän. Du vågar inte säga något annat. Så. Annars blir det sista avsnittet. Nej, verkligen, det är väldigt gott. Tack så jättemycket. Tack. Men, ja, precis. Jag tänkte, ja, det var svårt att fatta här som man... Som är nyckeln. Nyckeln för hela... Ja. Subhanallah. Ja. Vi har, subhanallah, den är själva... redan vi har fått gåva från våran Gud. Och det är... Och när man tänker efter, tänk dig att det är den suran som alltid din salat börjar med. Ja, precis. Du börjar med att läsa surat al-Fatiha. Du startar med det. Ja. Och så läser du det i varje raka. Ja, precis. Det är lite som att för att komma in rätt till salat, så i rätt form, så måste du börja positivt. Ja, just det. Så måste du börja positivt. Just det. Så du börjar med alhamdulillah rabbil alamin. Det är så fort du börjar. Mm. Sen... Emellan, när du går till andra rakan, du börjar igen. Så du påminns av det igen. För det händer mycket att du börjar att läsa alhamdulillah rabbil alamin. Ja. Och sen därefter du flyter i dina egna tankar. Du tänker, har jag låst dörren nu? Har jag låst bilen? Precis. Vem var det som ringde mig nu tidigare? Vad händer nu? Har jag skickat den ansökan nu? Du får ett larm när imamen säger Allahu Akbar. Vilken raka vi är ibland. Ja, precis. Man får komma på alla saker som var... Subhanallah. Som var, ja, precis. Som man hade senast. Eller? Ja. Nej, men det var det som vi tänkte mest på med surat al-Fatiha. Sen, absolut, vi är ju människor. Så det är inte bara, liksom... vi kommer inte liksom orka bara... att sitta kanske bara läsa Koran i det. Ja. Ibland när man har någon form av psykisk ohälsa eller så blir det även svårt att öppna Koranen väldigt länge också. Man behöver lite få lite annat energi också från dunia, inte bara Koran. Så precis. För att klara oss själva så tänker jag även att man får gärna liksom göra någon form av träning, någon form av någonting. Bara ta en promenad. Ja. Och du snackade om det, eller hur? Ja, det tänkte vi tog upp. För jag frågade dig, och jag skulle fråga nu också. Ja. Vad brukar du göra för att koppla av efter en stressig dag igen? Och du frågar mig, säg inte att träffa mig, för jag vet det. Det som du sa, du tog upp det. Att man ska koppla av. Det är man behöver både psykiska och fysiska. Så man behöver att ta en promenad till en moské. Ja. Ja, sen kan man vara med i de här bönerna. De obligatoriska bönerna. Sen kanske läsa lite Koran efteråt och försöka koppla av. Så att då får du subhanallah, imanen går upp också. Ja, ja. Höjs lite mer. Ja, och sen får du de här positiva tankarna också. Mm-hmm. Så att sen får du dela med dig också. Så att blir alla villiga. Ja. Man brukar säga vad var det, den uttrycket som de hade. När du delar med dig din glädje. Ja. Ja, alla vill vara din vän. Subhanallah, ja. Din vän. Ja, precis. Och det är det. Du har ju positiv energi runt omkring dig. Så alla vill smittas av det. Ja. Så alla blir din vän, ja. Sen vi ska komma ihåg att trevliga människor är per automatiskt möten. Ja. Absolut. Ja, det är de som... Jag tänkte på känslorna. Mm. Känslorna. Hur har du... Alltså, samtidigt... Känslor, det är ju också... ett resultat av händelser som vi bemöter. Ja, så inträffar det någonting som är väldigt som gör dig arg, så är det händelsen, din känsla, ditt vrede, att du blir arg, det är ett resultat av vad som händer nu framför dig. Ja, eller du blir ledsen eller du blir glad. Ja.
Och det är också någonting som islam har uppmuntrat väldigt mycket. Okay. Till exempel när profeten sallallahu alaihi wasallam säger att ditt leende mot dina syskon, ja, så är det en sadaqa. Ja, just det. Nej. Och det är vad svenska. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Så det är så att yani det uppmuntrar, att det sprider den positiva känslan. Och även och subhanallah, det är som Allah subhanahu wa ta'ala vet att ibland man har det så dåligt att man orkar inte ens le. Så vad hände? Du fick betalt för att le. Du fick ajr. Det är sadaqa. Så du fick ajr. Så även om du är, ja, så även om du är, även om du är en sån här person som yani, vi brukar säga ansikte av träd. Wajhak khashab. Inga känslor, allt är platt. Så det är även det. Så att du vet, om du ler, okej, gör inte det bara för att du vill sprida glädje, men du får sadaqa. Så det blir till slut samma resultat. Så du har det och sen även... Kommer in med positiva. Ja. Men det sprider ju glädje på det sättet. Med leende. Och leende är ju mycket skillnad. Och även, vi pratar ju även här i Sverige om hur mycket man lägger på, hur mycket vikt man lägger på service. Man går ut i butiker och sånt här. Om du jobbar som butikssäljare eller så. Ja. Ditt leende är ditt första intryck. Såklart, så fort du kommer in. Hej, hur kan jag hjälpa dig? Eller hur? Det är så. Det kan hända att de har en dålig dag. Men de måste ta emot dig på ett fint sätt. Och det är skillnad. Du känner dig lite mer välkommen. Du vet. Ja, precis. Men du får den där. Hej, hur ska jag hjälpa dig? Eller hur kan jag hjälpa dig? Så det blir lite skillnad. Så leende är skillnad. Ja. Och jag minns att på samma sätt pratade vi om även när man blir arg. Mm. När man blir arg, att även profeten sallallahu alaihi wasallam rekommenderade att för den som är arg, har ett vrede på grund av en situation, Att man tar wudu. Och det är inte bara för att göra wudu. Sallallahu alaihi wasallam säger allting med en visdom bakom. Jaha. Och det är ju för att du kallnar ju, du tvättar av dig själv. Just det. Du tar wudu med kallt vatten. Ja, ja. Så du kallnar lite. Jaha. Det gör en skillnad. Ja. För de som har testat det gör en skillnad. Och nästa gång du blir arg, försök att tänka på det. Ja, just det. om du har någonstans då vatten nära dig, ta wudu. Och även sallallahu alaihi wasallam sa att man ska sitta ner om man står. Ja, just det. Ja. Om man sitter. Om man sitter där, stå upp och ta wudu. Eller kan man ligga uppe? Får man ligga? Eller visst, jag ser att jag får ligga. Jag vet inte. Det är så långt bara jag vet. Lakin, jag tror de två lösningar hinner vi långt med. I alla fall att ta wudu och att även sätta sig om man står. Det påverkar oss på ett sätt som vi lugnar ner oss med. Så islam tar hand om de känslorna och även när man är ledsen, när man har fått en svårighet. För de flesta hamnar ju i ett sånt tillstånd när de bemöter en svårighet i livet. Ja. Att man får en prövning, man förlorar i sitt kanske sin verksamhet, eller man har förlorat någon eller så. Och även där, vad sa du? Nära och kära. Absolut, nära och kära. Eller du vet, det händer olika saker varje dag. Precis. Det händer olika och vi påverkas av det olika. Ja. Men även där, subhanallah, så har islam tagit hand om det på ett fint sätt. För när du känner att du har förlorat eller fick en jättestor utmaning som du failade att klara, så kan det hända, om du inte har en väg ut, så kan det hända att du känner att allt har blivit mörkt. Ja, och det är inte värt att leva längre. Men som muslim så vet du att det finns en janna efter det här. Inshallah ta'ala. Må Allah subhanahu wa ta'ala vägleda oss dit. Men det finns en janna. Så det finns någonting att jobba mot. Så det här är inte slutstationen. Det här är början. Det här för att jobba för din akhira. Så därför det finns ett större mål. Så när du vet att det finns ett större mål. Då klarar du den. Du klarar den mindre. Ja,
precis. Det är klart det är så. Vår lärare brukar säga sikte högt i rupan. Sikta mot månen så kommer du upp till... vad brukar de säga? Ja. Stjärnorna eller sådär. Ja, jag har till och med glömt det. Ja, precis. Men när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam pratar om det här så säger in amr al-mu'min kullu lahu khair. Och kama qala sallallahu alaihi wasallam. Så allting som händer en troende, det är khair, det är gott. Mashallah. Idha asabathu sarra'a shakara wa idha asabathu darra'a sabr. Om det är en positiv händelse som han bemöter så är han tacksam. Ja, precis. Så är han tacksam. Alhamdulillah, det som vi pratar om. Alhamdulillah rabbil alamin. Så är man tacksam. Tack, det är en bra grej. Om man har fått en svårighet, en prövning, så är man så har man tålamod. Det är sabr och ra'a, sabr. Båda. Ja. Båda khair Allah. Ayman. Och sabr, tålamod, det finns en jättestor ajr för dig i Janna. Ja, subhanallah, yawm al-qiyama. Subhanallah. Det är för mycket belöning alltså. Nej. Det är en speciell belöning för dem som har sabr, för det är inte alla som klarar det. Det är därför mushrikin i Mekka, Quraysh, när profeten sallallahu alaihi wasallam kom med budskapet, de visste att det var sant. Men de ville inte acceptera det för att det kommer förstöra deras business. Mekka var ju centralt. Och det var mycket handel och det var mycket business. Skulle förstöra deras business och även deras status, för islam säger att alla är lika. Och de ville inte vara lika. De var ju högre upp på grund av att de var i Mekka och tog hand om alla andras gudar och så. Så därför hade de det här status. Och de ville inte lämna det. Trots att de visste att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sanningen med sig. Så det här, de sahaba som lämnade detta, status och pengar och allting och vände sig till islam, sabrin. Det är en sabr. Att du lämnar det där och du går och börjar om på nytt. Subhanallah. Så även känslor har islam tagit hand om det så att du vad ska man säga, omringas. Du omrings av islam i den svårigheten som du bemöter. I din psykiska hälsa. Att du alltid, oavsett hur det är, har någonstans att vända dig till när det gäller Koranen, när det gäller profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och när det gäller dina känslor och omgivningen och sådär som vi säger. Oh. Ja. Ja, men det kan jag hålla med. Det är, men subhanallah. Man tänker mest på när de här nu kommer på det här positiva orden. Så att jag kommer att ta med mig hem nu. Kom ihåg det alltid när du läser surat al-Fatiha. Om jag det alltid när du läser surat al-Fatiha. Och ju närmare man är Allah subhanahu wa ta'alas bok, desto mer man lär sig. För om man bara läser Koranen aya efter aya, bara så där med tungan, så får du ajr för varje bokstav som du läser. Men det kommer inte påverka ditt liv. Det är det. Du får ingen påverkan av det. Du får belöning. Du får belöning, du får ajr, vilket är väldigt bra. Men samtidigt, Koran är en bok som du ska ta visdom av, som du ska tillämpa på ditt liv. Och då måste du tänka efter. Koran är skickad till dem som tänker efter. Ja, men det är så liksom, det är för att man ska tänka efter. Det är för att man ska tänka efter. Så ditt liv förändras när du tänker efter. Men du får din belöning bara när du läser det, absolut. Men biznillah ta'ala. Så jag tror vi har täckt det mesta. Eller vad? Vi fick det mesta av det. Ja, de punkterna som jag hade också fick vi med också. Men mashallah, jazakallah khair får vi säga. Wayak. Kommer vi ses nästa gång också? Vi hoppas vi, inshallah. Ja, eller hur? Vi måste hålla det levande här. Och vi tackar alla som har tittat på oss. Tack för ert stöd. Och gärna gilla om ni gillar det. Och
ogilla, dislike om ni inte gillar det. Och subscribe, inshallah ta'ala, så får ni se när vi lägger upp nya avsnitt. Men tusen tack för er tid. Barakallahu fikum, och vi ses nästa gång. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.